Mats Nordgren. Jag ska ha hörnan. Var har vi spelarna någonstans? Vi har Ralf längst fram här också. Backe mitt i straffområdet. Ralf ut och nickar. Ja, han blev hårt uppvaktad. Holmgren bryter sig fram, gör det bra. Nytt inlägg och där smäller det. Det är Sten-Ove Putte Ramberg som träffar direkt på volley. Knallhårt upp i nättaket. Skickligt gjort av Bar, mycket skickligt till och med, till Spiegel. Guiz. Peretz. Guiz, nu är det farligt. Oj. 1-1. Det är mål av Gideon Damti. Ja, tyvärr, det här kommer säkert som... Dans le groupe 6, l'Écosse en maillot sombre a battu la Suède à Stockholm grâce à un but. Ce but de Strachan, obtenu à la 63e minute. Il faut dire que les Suédois ont joué pas mal de malchance. Ils ont eu de nombreuses occasions, mais tantôt le gardien adverse, tantôt la barre renvoyait inlassablement la balle. Cette défaite à domicile concédée donc sur ce but de Strachan constitue, à n'en pas douter, un handicap presque insurmontable pour les Suédois, battus, je vous le rappelle, à domicile. Dans le groupe 6, l'Irlande du Nord en maillot vert, chez elle, n'a pas fait de cadeau aux Suédois. 24e minute de jeu, Brosserton, 1-0. Mais ce n'est que le début. La joie de l'Irlandais, et on le comprend, un si petit pays, une si grande équipe. 28e minute de jeu, un dégagement du gardien Platt, vous l'avez vu, un relais de et un beau travail d'Hamilton, le barbu. Et un but au bout, c'est McIlroy. Sans doute du genou, peut-être du tibia, en tout cas c'est un but. Et puis Moller, le gardien suédois va encaisser un troisième but, 37e minute, il est l'œuvre... Thank you.
d'auto. Chaim Barolet, Lingor. Le Jean השופט מורה עבירה. השופט מורה עבירה של חיים בר לפני הנגיחה. Sjöberg till Peter Nilsson. Peter Nilsson till Janne Svensson. Och det är straffspark. Hasse Borgs tur den här gången. Mot Danmark var det Peter Nilsson som missade. Det svenska fotbollslandslaget har gjort mål igen. Det var länge sedan. I en VM-kvalmatch. Hasse Borg. 4 minuter in i den andra halvleken. Så här gick det till. Alltså tar det här väldigt lugnt måste jag säga. Det är mycket bra placerad straff. Tar emot inte så allvarligt menade gratulationer från nordirländarna. Och det blir han varnad för. Ja, tyvärr. Det är en dum sak Hasse gör här och får också varning för. Han springer fram till Chris Nicol i det nordirländska laget och spelar lite dum helt enkelt. Det är ett dumt tilltag och det är rätt av domaren att ta fram det gula kortet. Lite onödigt. Oj, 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 oj. Vad är detta? Ja, de har härsknat till på Hasseborg naturligtvis. Nordirländarna. Men det där var ju, det har jag aldrig sett på en fotbollsplan förut. Det var rent slagsmål. Det är väldigt dumt tilltal. Vi får det här i repris igen. Man ser man den nordirländska spelaren använder ju helt enkelt armarna som vi ser. Kopplar begrepp på Hasse som ska ge igen naturligtvis. Terry Cochran. Det var det här för omvänt livtal, men det är inte vackert att se och det är sällan man ser sånt här på en fotbollsplan. Vi ser hur han sparkar efter på Hasse också som sen lägger sig. Det är otroligt. Tyvärr har ju Hasse en varning tidigare, ja just det. Rött kort Hasseborg. Det röda kortet här, vilket väl kan te sig lite onödigt naturligtvis. Han blir helt enkelt utvisad. Och det blev förstås brottare Cochran också. Härnäst gällde det Portugal. Persson och vinkar efter bollen och till vänster står Pogge Björklund och vinkar efter bollen. Ingen av dem får bollen, fortsätter i mitten. Här är Erlandsson. Där är Tony Persson. De har ett fint högerinlägg, kanske man får användning för det nu. Där ja. Björklund, Björnsson. Ja! Ja, det kommer en sån där inlägg från kanten. Man måste öppna det på något sätt. Det är som Ove Kindvall sa. Ja, det var skönt. Sen upp och nickar. Oj! Ja. Ja, det var just vad vi efterlyste i första halvleken. En lång hörna som helt överraskar Portugals försvar. Björklund inlägg. Där är Lidik och där är Svensson, Janne. Ja. Bollen i mål! Ja! Bollen går via Bentos händer i mål. Och Sverige leder med 3-0. Det är mycket tjusigt och framförallt att se spelet innan här med Erlandsson, KG Björklund som slår ett mycket fint inlägg. Och där kommer ytterligare en av dem som har spelat mycket bra idag, Andreas Ravelli, uppifrån sin halvbaksplats och skallar fram bollen till Janne Svensson som liggande i luften slår den via Bento i mål. Vi får det igen här. Han får en hand på den men det räcker inte för att hålla den. Det är faktiskt ett mönsteranfall som föregår detta 3-0. Jubelföreställningen. Årets guldbollvinnare, målvakten Thomas Ravelli, en av förgrundsfigurerna. Här blir det värre, både för Ravelli och landslaget. Joe Jordan räker sig fram och nickar in 1-0 i bortamatchen mot Skottland. Vilken vilja, vilken framåtanda, vilken djärvhet han visar här, Joe Jordan. I andra halvlek drogs rullgardinen ner på allvar när Andy Gray rutinerat låter sig fällas inom straffområdet. Det behövs inte mycket för att han ska gå en kull som ni ser. Rutinerat av Andy Gray. John Robertson kliver fram.
och slår in 2-0 och Skottland går till VM-slutspel ännu en gång. E o jogo vai começar neste momento. Shell, meter lá no meio, ali a aparecer Petra entre dois adversários, mas não conseguiu controlar. Excelente a visão de jogo de Shell. Ao pular, isto é facilitar o jogo da formação sueca. E agora tenta já partir para contra-ataque. Uma grande abertura agora para o Almgren, saída de Bento, muito bem, mas ficar também magoado. Bom, mas isto está a ser um jogo com Humberto. Romeu, abre bem agora, a Carlos Manuel, muito bem, evita o adversário, centro, vamos ver, cabeceamento, bola da barra. Agora sim, uma grande ocasião para a equipa portuguesa chegar ao golo. A sueca depois a vir um pouco mais para a frente, na expectativa do empate, e aí sim o jogo ganharia outros campeões. Mas não houve golo e agora vamos ver o que é que vai acontecer. Nené a demorar muito. Incrível agora o remate e grande defesa de Ravela. Bom trabalho de Nené, de facto. Procurar-se escapar-se logo pela esquerda para conseguir depois visar com êxito a baliza ao contrário. Agora o cabeceamento de passos de Romeu para um desvio de Ravela. Ainda Alan mete lá no meio. Remate e golo, é o golo da Suécia. Remata a meia volta, foi de Larsson. E aí está como a injustiça acontece neste jogo. A equipa sueca que nada tinha feito, já o tínhamos dito ainda bem há pouco tempo, nada tinha feito para chegar ao golo, consegue este remate perfeito de Larsson. Isto depois de Portugal, Gabriel, deixar de novo para Carlos Manuel a recolher, mas sempre com um ou dois adversários sobre quem tem a bola. Lançamento de ganhar ali, tendo a habilidade de meter a bola numa fresta por um buraco. Mas é difícil criar esse buraco. Questão remata agora de Jordão, mas Alguedes do Vitória de Setúbal, que assim se estreia na seleção. E Portugal a esgotar as substituições para um lance agora com o Gabriel, a meter no meio, a saída de Ravelli, ali a desviar com o pé. Insiste agora Eurico a levantar. Cabeceamento a pertencer a Andreas Ravelli. E agora a formação sueca para o intermédio de Larsson. Ali sozinho a tentar vencer a defensiva contrária. Vai lá Shell. E depois a Pietra. Uma entrada dura. A ver o cartão amarelo. Tintam maltratado se persegue outros objetivos. Livre para a Suécia. Ramate. Bola a ser ao lado. E Portugal em busca então do tento para já do empate, depois daquele golo de Larsson, agora uma tentativa de Nené. A maneira curta, a bola para Romeu, o centro. E falhou ali Tomás Ravelli, o seu adversário prossiga. Para Carlos Manuel. E Hallen ainda costa de posse esférica, deixa para Shell. Shell agora rematado de longe, a bola nem bater num sueco. Já viu e já começa a enjoar um pouco. Gabriel tentava escapar, se consegue, neste assalto, a centrar. Cabeceamento de Pietro e golo. É golo, Portugal. E agora Ravelli a empurrar Carlos Manuel. Está a... Oh, e agora a fingir-se agredido. Ravelli é de facto um artista. Um verdadeiro artista. E agora batido nesta cabeça fulgurante de Pietro, depois do centro de Gabriel. Que ganhou o lance ali. Um momento esperado. Ali um ressalto. Ele foi bem de cabeça a fazer o 1-1, mais do conhecido. Porque esta Suécia de facto não tem estofo para estas competições. Nesta altura estava a realizar uma exibição. Agora sim, a equipa portuguesa parece mais, um pouco mais inibida, agora com o golo de Pietra, um golo de cabeça, assinal-se perante estas torres suecas. É Pietra que consegue um golo
nas alturas, não deixa de ser curioso. Mais um centro de Gabriel, muito bem. O cabeceamento, um lance em tudo idêntico ao lance de há pouco com o gol. E mais um empurrão de Ravelli, o homem de facto. Och nu är vi i slutminuten. Och hjälten för dagen blir Tony Persson som kommer in när det är 6 minuter kvar att spela iförd tröja nummer 13 till råga på allt och ställer till med det här. Först spelar han ut bollen till Carl Gunnar Björklund, sedan pilar han in i mitten och vrickar in bollen i mål. Så här gick det till. Carl Gunnar Björklund till den framstormande Tony Persson och Sverige vinner med 2-1. We'll be right back.